Och där lämnar vi den svenska inrikespolitiken och går utomlands. Både militären och oppositionsrörelsen i Egypten har alltså gett president Morsi tid på sig fram till klockan 5 i eftermiddag för att utlysa nyval. Under helgen som har gått har det varit stora demonstrationer i landet mot bristen på demokrati och reformer som inte har införts. Miljontals personer har deltagit och flera personer har också dödats. Och jag säger välkommen hit till Mariam Osman Sherifay, socialdemokratisk kommunpolitiker i Sundbyberg, och du är också svensk-egyptier. Mm. Hur skulle du vilja förklara de här stora protesterna som vi har sett? De missnöjesprotester som vi ser idag, det är ett missnöje med det och första året för president Morsi vid makten. Och det är egentligen det är en fasdel av revolutionen som fortsätter. Och med tanke på att många miljoner människor har varken fått det bättre ekonomiskt eller socialt, så, och många reformer har uteblivit så här under första året, så känner folket att här är inte mycket att vänta på. Alla ord som Morsi kom till makten på, som han hade lovat att han skulle göra, att till exempel han skulle vara alla egyptiers president och han skulle jobba för ekonomin och tryggheten och säkerheten, allt det där är borta. Vilka är det som protesterar och demonstrerar egentligen? Det är många unga människor och självklart att oppositionen också är med i detta. Det är de som har bildat rebellrörelsen Al-Tamarrud. Och oppositionen har varit med dem och stöttat dem i det här. Vad är deras viktigaste krav? Att president Morsi ska avgå, att man utlyser nyval. Först ska man ha en teknokratisk regering under tiden tills man utlyser nyval. Och sen vill de gärna att stabilitet och för landets bästa och även att man ser någon ljusning för framtiden i Egypten, vilket man inte gör det idag. Man kräver presidentens avgång. Är det det viktigaste eller handlar det här om missnöje med det muslimska brödraskapet? Det är egentligen också ett missnöje med muslimska brödraskapet. Man uppfattar som att muslimska brödraskapet idag har ikoniserat hela Egypten. Att man försöker ta över myndigheten och även domstolsverket och andra institutioner. Och det gör att folk blir rädda för det. För det som kan komma skall. Och fortsätter det muslimska brödraskapet vid makten så skulle det kunna verkligen, som det sades här för en vecka sedan, att de ser det som ett monster. Och det är en farlig utveckling för Egypten. Nu sa militären igår att man ger presidenten ultimatum tills på onsdag kväll, alltså imorgon kväll, innan de går in och ingriper. Vad kan man säga om det? Jag tror att många uppfattar det som någon militär, att alltså militären förbereder för att ta över makten. Men samtidigt, man vet ju inte vad som kommer att hända. Militären har haft makten och vi kommer ihåg också vad som har hänt. Folket vill inte ha militären efter något år. Så att vi får väl se vad som kommer att hända. Det är inte så säkert att det här kommer att leda till en statskupp. Under eftermiddagen går ultimatumet för presidenten ut då. Vad tror du kommer att hända då klockan 5? Igår kväll så annonserade presidenten att han kommer att hålla en presskonferens. Men vi vet fortfarande inte när det kommer att hända. Och vad kommer han att berätta om just vad som kommer att hända, vad han kan erbjuda de demonstranterna. Det vet man inte. Vad skulle han kunna säga för att lugna demonstranterna och protesterna? Det är bara han som vet, men jag hoppas på att man kan finna en lösning för detta. Vilka alternativ kan du se? Som just nu så tror jag att det är väldigt svårt om man inte samlar även oppositionen för att kunna få landet framåt. Men som både oppositionen och den här rörelsen, Tamarud-rörelsen, vill egentligen att presidenten ska avgå, så det är låsta positioner. Och både ser att det här finns en chans för oss att komma tillbaka som opposition. Hur ser det ut imorgon? Vad har hänt ikväll tror du? Det är faktiskt svårt att säga. Jag hoppas bara att man hittar en lösning för att komma ur den här svåra situationen. Tack så mycket Mariam Osman Sherifay för att du kom hit. Svensk-egyptiska.
Om en liten stund så ser ni vår nyhetssändning. Efter det är vi tillbaka i Almedalen där Marianne Rundström träffar Helle Klein och Tove Livendal. Men allra först alltså en sändning från Rapportredaktionen.